توجه. علامتی که همه خونی میشنوید اعلام خطر یا وضعیت رمز است. I och för sig så var vi ganska förberedda på att det skulle väcka lite uppmärksamhet och att det skulle hända saker, men vi visste inte att det skulle ske på ett sånt plan. Jag blev avskedad från mitt jobb på grund av det. Det finns många undergroundband som håller på tillsammans samtidigt som oss. Men det är ändå inga tjejer som har tagit det steget och på det sättet är vi nog pionjärer. En G's, en die komen straks zingen hier met Okenborg. Gaan we zingen dat nummer Barab, Barab. Hier zijn FG's. Iran just nu har väldigt mycket mörker över sig. Med tanke på allt som händer politiskt. Och hur folk har det där. Och i media representeras det också väldigt mörkt. Därför det är mörkt. Det är mörka moln över Iran just nu. Och jag hoppas att det här kan vara en solstråle som tränger igenom. Så att för folk, så de får någon sorts... Kan kännas ändå stolt över att vi har bra grejer också. Ha ha ha!